Hej alla krigare och kämpar. Det vart inte riktigt genomtänkt det här, märker jag. Oj, SS. Se om det där blir bättre. Jag säger varmt välkomna till en ny video. Och som ni ser så blir det inte vilken video som helst. Och det är en paketöppning. Jag har ett litet paket här från Flexstore. Och som ni märker så sitter vi inte inne i rummet idag. Mina föräldrar åkte precis iväg, så jag smet ut i köket. Men jag kan inte sitta ner för att våra stolar är så pass låga så att jag försvinner mer eller mindre bakom paketet. Så därför så står jag upp. Och till detta så har jag då köpt en sån där. Eller en, jag köpte två. Så jag ska börja med faktiskt att öppna den. Härligt ljud. Och god är den. Den är så jäkla god alltså. Men jag säger väl som så att vi drar igång. Så ut med knivbladet, så öppnar vi. Och grejen med det här är ju att det här paketet beställde jag i måndags. Det kom i onsdags. Nu är det söndag. Och jag hämtar ut det först idag. Det är nämligen som så att jag har inte velat ta på cykel. Och sen de senaste två dagarna så har jag ju gått. Så att, ja. Det har blivit lite liggande nere på ICA. Så att jag hämtade det idag. Och så fastnade det tejp på den här. Det är ju bra. Usch. Men vi fortsätter här. Vi ser till så att vi inte slår ut burken också. Det vore ju lite träligt. Sådär. Så, nu har vi fått upp paketet. Jag ställer den där burken i vägen hela tiden. Så. Och till en början så har vi ju som alltid en följesedel på allt som ska vara med. Och allt är med. Bubbelplast! Åh! Det är första gången. Den har jag aldrig fått. Men vi kör igång med första varan. Och första varan är Omega 3. Som vanligt. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det, men omega 3 tar ju jag för att jag inte äter så mycket fet fisk. Vilket gör att jag inte får in med omega 3-fettsyrorna. Och då tillsätter jag det via omega 3-tabletter på morgon istället. Så jag tar 3 stycken varje morgon. Jag vet, det var några jag körde där man skulle ta 4 per dag. Det var väldigt hög dos. Men det här det rekommenderar daglig dos 3. Och jag brukar rekommendera att äter man inte så mycket fet fisk. Och det är inte all fisk som är rätt fethet på. Eller hur man ska säga. Fetthalt. För att få i sig omega 3 den mängd du måste ha. Så bör du äta fet fisk 3 gånger i veckan ungefär. Och det är väl lax framförallt, ål, sen finns det någon mer, men jag vet de får i alla fall, och jag äter ingenting utav det. Torsk brukar ju oftast vara det vanligaste att man äter som tränande, torsk eller lax, och lax, jag skulle kunna äta att jag tycker om det, men det är fortfarande det att mamma har svårt för när man tillagat, och så länge jag bor här, så känner jag att det är elakt mot henne att ställa sig och laga lax när hon blir dålig av lukten. Så därför så har det inte blivit att jag äter det. Torsk kan jag äta ibland, men
det ger inte omega 3 för att det är inte tillräckligt hög omega 3 halt i. Så därför tillsätter jag omega 3 kapslar i på morgon helt enkelt. Sen har vi även mina HMB som jag har kört ett tag nu. Har ju kört ett lite till och från. Första gången jag köpte det var på Gymbiosystem när jag körde deras egna Chain Nutrition, tror jag det var. Och alltså det var mest ett test i början, men sen kände att jag ville fortsätta med det och har gjort det sen dess. Och känner väl lite där att det ger faktiskt, som du säger, det ger lite extra fettförbränning, vilket ja, jag behöver väl egentligen inte det, men samtidigt så känner jag att det kan vara bra. För att rätt som det är så slår det till det där att man börjar att lägga på sig lite för mycket av fel fetter och grejer. Därav tar jag det där, plus att man håller sig lite fyllig och sån här, så HMB har vi lite. Sen köpte jag något nytt som jag inte har kört tidigare. Jag kan förresten ha kört det någon gång. Men det är glutamin. Och jag läste på lite om det här innan jag köpte det och tyckte att ja, det kan nog faktiskt vara värt att testa och köra det. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad jag läste, men jag vet att jag läste om att det liksom skulle vara, ja, det skulle vara vad heter det? Det skulle vara för glukoserna, kolhydrater. För att du fyller inte på det tillräckligt fort normalt sett. Så därför kan det ibland vara bra att ta glutamin. Jag vet jättemånga större atleter också och sådana som faktiskt tar glutamin i typ BCAA-shakes eller PBO-shakes och sådana grejer. Jag vet dock inte riktigt i vad jag kommer att köra. Jag kommer inte att köra det rent. Möjligen de dagarna när jag har vilodagar. Men vi ska i alla fall testa glutamin, så får jag se vad jag tycker. Det är ganska stora burkar, alltså det tar ju inte mycket. Det är 5 gram per dag. Och det är 500 gram liksom, så att det räcker ju bra länge en sån här burk. Sen har vi min PVO som jag alltid kör. Lite kolasmak den här gången. Den här PVO:n har aldrig någonsin svikit mig ett enda pass. Den har alltid varit jättebra. Alltid tyckt om smakerna. Det finns 2 stycken. Det är den här och Energy Taste som jag har nu. Energidryck mer eller mindre. Så smakerna har alltid varit bra. Och de har aldrig liksom gjort mig besviken att de liksom inte har gett den effekt jag vill ha. Vilket är det här att jag vill få de här stickningarna. Jag vill få det här lite extra fokuset. Jag vill få den här extra lilla pumpen och allt. Och det har jag alltid fått med den här. Så tycker man om en PVO och vill ha en bra PVO, så rekommenderar jag den där starkt. Den är grymt bra. Vi fortsätter här med smaken. Eller smaken. Vi kör en burk EAA. Med smak kiwi. Den har jag inte testat, men det låter jävligt gott faktiskt med kiwi. Och EAA:n, det kör jag en skopa under passet. Kör vatten ungefär första halvan utav passet. Sen sista halvan utav passet så då drar jag i mig EAA:n. Och det är väl lite därför att jag dels ska fortsätta hålla mig fyllig. Dels för att jag inte ska tampa pumpen. Och sen lite för att jag inte ska bli i vrålhunger under passet. För det stoppar upp lite av hungerkänslan. Och det kan faktiskt vara jävligt skönt ibland. För ibland så är det så att man kommer ner, man börjar köra. Så när man har kört i sig en halvtimme, 40 minuter knappt, så börjar man känna sig vrålhungrig. Och då börjar energin redan då gå ner.
Och på den tiden så då har inte jag hunnit komma igenom hela passet än. Jag kommer aldrig igenom ett pass på en halvtimme. Aldrig. Jag kör... Oftast kör jag ungefär en och en halv timme kanske. Det varierar. Ibland kan det bli 2 timmar, men oftast inte faktiskt. Så det var lite IA. Ska vi ta en liten klunk Nocco här. Oh, nu är jag på att tappa burken. Och sen fortsätter vi. Har jag gjort fel nu? Det har jag inte. Men jag har fått fel. Jag har fått en påse med whey-protein, jordgubb. Men jag har bara beställt en påse. Och det är den här. Jag måste hålla upp här. Med blåbärssmak. Vaniljblåbär. Så jordgubben ska egentligen vara kasein. Det får jag nog kolla upp. För det står faktiskt på följesedeln här att det ska vara en med kasein, jordgubbssmak. Och en med Whey Pro blåbär vanilj. Så det har nog blivit något fel här. Jag tror inte ens den där finns i jordgubbssmak om jag minns rätt. Ja. Men det var ju alla produkter jag hade. Kasein som ni vet, det tar jag på kvällen innan jag går och lägger mig. Bara för att liksom ha något som mättar under natten. Whey-proteinet, det kör jag på morgongröten. Bara för lite extra protein och lite smak helt enkelt. Ja. Det var ju lite fasande det där med kasinet. Jag får kontakta deras kundtjänst så får vi se vad de säger. Om det är så att de har skickat fel helt enkelt. Det kan ju vara möjligt. Men, det var alla produkter jag hade i det här paketet. Och som vanligt, länk till deras hemsida ligger nere i beskrivningen. Min kod ligger också nere i beskrivningen. Den kommer även upp någonstans på skärmen. Som ger 15%. Och jag kan lova er, det är kanonbra produkter. De är superbra. Jag har aldrig någonsin varit besviken på deras produkter. Ända sedan jag började som ambassadör för dem helt enkelt. Och innan dess med. Nu är klockan 4:15 i alla fall. Så nu ska jag ta ett kort på det här. Lägga på Instagram. Sen... Oj. Jösses. Jag har precis ätit mat också. Sen så ska jag faktiskt sätta mig och bara ta det lite lugnt. Så det var väl allt för den här gången. Och glöm inte, tumma upp klippet om ni tycker om det. Lägg en liten prenumeration om ni är nya på kanalen. Och sprid gärna kanalen vidare. Så många prenumeranter jag kan få in, desto bättre. Och fyll i den här lilla ringklockan också så får ni en notis när jag släpper något. Och glöm för skjuts ingen heller inte mina sociala medier, främst Instagram där jag lägger ut nästan till dagligen i alla fall. Och även Snapchat, där försöker jag vara så aktiv jag kan och svara. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Så tills dess så får ni ha det så bra och ta hand om er. Anytime she walk away, so I'll take my hands down to do it.